Tjena, det här är Moes. Hur är läget? Är allting bra? Jag mår bra. Jag är här utanför mataffären. Jag ska handla mat. Jag väntar på min flickvän. Vi ska käka kvällsmat tillsammans. Käka, äta, samma sak. Käka kvällsmat. Vad ska du äta ikväll? Ska du äta någonting gott? Kött, vegetariskt. Vad ska du äta?